Till höger som du står nu så kommer du hitta den där. Är det här myndigheten? Ja, det här är myndigheten. Välkommen. Tack så mycket. Jag söker information om bidrag till mina föräldrar. Jaha. Är det nivå 1 eller 2? Ja, det är den informationen som jag vill ha utav dig. Ah, okej. Okay. Då är det så att vi här igår har tagit fram en helt ny broschyr som beskriver just de här två bidragsnivåerna. Så du kan väl börja med att läsa den. Det här är ju punktskrift och jag är seende. Ah, du är seende. Så du kan inte alls läsa det här då? Nej. Men då vet jag att varannan torsdag så har vi faktiskt mottagning för de som inte kan läsa själva. Och om jag tittar här nästa vecka, torsdag då här, så är det fullt och går jag 14 dagar framåt? Nej, så länge kan jag inte vänta. Nej. Jag kom hit för att få information. Okej, sidan 11 här då. Om du ser högst upp där så har du rubriken allmänna bestämmelser. Det är inte alls så långt och inte heller så svårt att förstå. Så att om du känner någon som kan punktskrift så kanske... Jag har ingen bekant som kan punktskrift. Ja, alltså jag har erbjudit dig två möjligheter här nu och vi tycks inte komma så mycket längre. Ja, men ni är ju en informationsmyndighet och ska ni kunna ge information till seende också. Vi gör vårt bästa.